Hallå, hallå, The James, och välkomna till Lucky Islands! Hej, hej och välkomna till min YouTube-kanal! Här har vi The Jinx i egen hög person. Ja, mannen, myten och menisken. Jajamän, och idag ska vi Lucky Islanda oss, och vi tänkte hoppa in på team här borta. Så i nästa klipp så kommer vi få se när vi spör skiten ur alla. Ja, idag vinner vi. Nu är vi på G här, där borta, jag ser dig! Ser ja, jag ser det med! Här? Här, vi ja. Har en nalle här i mitten. Ja, vad heter han? Jeltsin. Jeltsin Jugovic. Så! Oh, det är pianot ju. Oh shit, hård! Oh, jag gjorde ett jinxhård! Ramla inte ner i det. Nej! Vad är hålet då? Det är hålet. Ja, det rekommenderar att inte hoppa ner i. Nej, jag vet. Jag har varit med förr, vet du. Nej! Tar vi den där då? Slime wand. Jag har bara fått skitgrejer än så länge. Du! Jag måste upp dig igen, jag måste upp dig igen! Vad fick du för att då? Ah, diamantsvärd! Ah, nice! Jag har ju diamant på mig, men... Jaja! Nej! I'm fixing some food i alla fall. Ja, ja, det är bra. Nu ska vi se. Där fick vi den. Oh yeah! Bam! Okej, okay, här är några crafting table. Du, jag ska ha lite bröd hemma. Så, ja men jag håller på att göra bröd åt oss två här så vet du. Men om du vill ha, jag har 39 brödare så du kan få, där, halva. Jag har 9 brödar. Jaha, då har du lite mer. Okej, okay. Jag behöver pinnar så jag tar. Bakom dig. Åh, gott. Vi delar, du, jinxhålet är här. Det är där jinxhålet är. Boom, så. Vi har, till vänster, eller rakt fram här ute så har vi ett lucky block om du vill norpa det. Det finns. Vad? Tog han den, nu menar du? Ja, den tog han. Den jäveln, han fick Han hoppade ner. Ner, ja. Vad bra! Diamanta, har du pickaxe? Ja, ska jag fixa pickaxe, eller? Ja, för det är diamantblock, eller järnblock. Järnblock. Ja. Järnblock. Och det var jinxhål till nästan. Oj. Oh! Nu tror jag att jag fick en sköld. Vi fick varsin sköld här av våran hjält ju. Oh. Vart tog du vägen då? Yeah. Där var du. Då slänger vi ut den till menisken. Menisken, mannen. Där. Yes. Så, bam. Och jag har pickaxe. Vart har vi järnblock? Ja. Här. Där. Då har vi en bröstplåt i alla fall. Das, eller sko, das kanske. Järnblocken. Fast det är något mer. Det kanske är gömt så här i kvartsen. Jag vet inte. Nej. Jag hatar hoppa upp här. Det är så när man är gammal, vet du. Ja, jo, exakt. Ja, nej, då gör vi så då. Då kan jag göra en bröstplåt till damen. Ja. Och skor till mannen. Ja. Så. Och då lägger jag... Hey. Här lägger jag en bröstplåt till din kropp. Så vi kan ju fan gå och kolla om vi har hittat några diamanter här nere i och för sig. Min kropp. Fast inte. Så, men då däremot jag... har vi järn har vi här ju, men det hinner ju inte smälta. Nej, vi skiter i det. Vi tar... Jag fixar clayblock här istället. Gör det. Där har vi massor med åsbär ju. Usch. Och de åker ni. Oh! En trippel saltomortal spiruett gjorde de. Ja, de fick 10 av 10 där av juryn. En trippel spiruett, vet du. En trippel spiruett, ja. Ja. Så nu har snart en stack clayblock här, så vi ska kunna ta oss över någonstans. För vi har ju ändå lite armor på oss, och vi har ju faktiskt, vi har ju diamant där här, så att... Ja, du, jag tror vi klarar oss, va? Ja, och jag har en slime wand ifall vi vill bli slime. Nej! Jeltsin dog! Jeltsin! No! Där. Var är du någonstans nu då? Jag är på där man går in vid huset. Där jag ser dig. Vid grottans öppning. Jag ser farbror. Ja, grottans öppning ser du. Ska jag hoppa upp? Oh, shit. Då tycker jag att vi... Ska vi gå över den sidan eller? Vi beger oss hitåt. Har du någon XP? Nej. Det är en snubbe. Ser du snubben där nere? Vad? Där nere vid vita grejerna. Jag ser han. Shit alltså. Han är ju dödens. Nu, nej, han är nästan död. Han tar lucky block där nere, men jag vet inte hur han kommer upp igen, han får bygga sig upp. Håller du koll Ja, jag håller koll på han. Han dog! Nej! Han spånade fram en blaze där nere. Ah, shit! Det är en till där nere, det är två stycken där. All right, vi är över här i alla fall. Yes, jag kommer.
Ich komme dit, ich komme zurück. Och där är det någon som lyser. Mm. Han kommer hitåt, va? Jajamän, jag håller mig lite gömd här så länge. Och eventuellt om jag ska kunna göra ett överfall i huvudet. Det vore coolt, va? Det vore jättekult. Jag tror de har sett mig. Det är två stycken där. Ska du... Ja. Ska du komma upp eller hur gör du? Vad är du någonstans där uppe eller? Jag är på taket. Oh, det är ett lucky block där. På deras hus då. Ska jag ta dem eller? Ja, jag kan hoppa ner och ta dem i huvudet här så att... Ja, nu. Ska vi köra? 3, 2, 1, nu. Go! Fan också. Där fick vi en. Bra. Ner med den. Åh, vilket överfall. Där, han dör. Shit, nej, vilket överfall vi gjorde. Och nej, där är det fjärdrännen. Okej, okay. Jag går upp och hämtar Lucky-blocket på taket där. Oh man. Jag fick ett svärd till. All right. Och ett par långstrumpor. Dödad av favorit-youtuber. Åh, oh, det är kul. Åh, slime bond, yay, du är min bästa vän. Nej, jag ska stå. Åh, oh, där ser en till. Det var ju en där ju. Är ni... det står igen och bara tittade på mig. Du, har du gått ner i grottan eller vart? Nej, jag stack ner alla grejerna. Hamnade. Ja, där! Vad fan? Ja, där är jag. Det är skitfarligt men, där va? Ja, det är jättefarligt här. Hur fan ska jag komma upp här nu då? Ja, du har inga block va? Nej. Jo då, nästan i alla fall. Men jag kan inte... UFO, ser du var jag är någonstans? Ja, ska jag slänga lite block till dig? Nej, du kan slå sönder lite block där. Ja, varsågod. Tackar! Välkommen upp till ytan! En sådan. Bam! Kolla! Ja, jag funderar på om vi skulle försöka ta oss över till dem där utan att bli nedputtade. Har jag några pilar? Det har jag. Det har du, ja. Det har jag, ja. Vill men... du... Ja, men du, jag hade ju fan en pickaxe. För jag tänkte... Om jag skulle... Oh, nu ska vi inte... nej, de har inga pilar. Vad bra. Nej. Okej, då kör vi över här då. Jag kör bakifrån här. Du, du kommer, det gör det! Du kommer bakifrån, okej, här nu. Okej, jag kommer. Haha, du ska inte tro att du kan spöa jinx sådär, va? Och utåt, va? Ah, ner med dig. Ja, ner. Ner med dig. Kom inte upp igen. Jag måste... Nej, nu dog jag. Det gjorde du. Fan också. Nej, jag dör med. Faraos galoscher. Ja, in i nästa match. Upp på hästen igen. Vi ses i nästa. Där är vi tillbaka. Oh yeah, baby. Ja, så nu kör vi en ny taktik. Nu kör vi bulldozer tactics. Yeah, rakt fram. Mother trucker. Mother trucker, nu kör vi. Silverkotten. Silverkosten? Ja, silverkosten. Men vad fan, kyckling jävlar! Denna brukar jag alltid få lava på. Jag brukar alltid få jinxhål på den här. Åh, obsidian. Ja, det brukar jag alltid få, så det är lugnt. Vi gör så här. Jag ska ha... jag ska göra pickaxe och två svärd. Eventuellt tre svärd. Jag har en shield wand, invisible wand och slime wand. Men jag vill ju ha... Blopp. Du har wands, det var jag. Ja, jag öppnade tre lackblock. Jag fick wands i allihopa. Fan vad nice. Har du shield wand alltså? Oh man. Det är ju det enda wanden man behöver i det här. Den och TNT'n. Mm. I like it. Yes. Du, nej, jag har ett svärd. Vilket typ? Vilket typ av svärd? Sten. Sten, okej. Okay. Då ska du få diamantsvärda med här. Så. Ooh. Och så gör vi ett till vår kära vän. Och då har jag tre över. Och ska vi se. Där har du ett... Och spankly spank. Och våran superkott eller våra silverkotten. Den nere. Mark, var han i vår timme eller? Nej. Vem då? Mark, brust. Nej, silverkotter är med oss. Där får du silverkotten. Varsågod, sliter med hälsan. Jag fick så lite maudu till. Du, det är ett lucky block. Det är det, ja. Nå, no, oh, vet du vad fick i den då? En reiteration wand? Nej, en diamantsvärd. Ja, jag fick en pickaxe. Nice, tackar. En diamant? Tackar! Och, jag fick till och med... Shit, jag fick... så är det en pilbåge också. Silverkott? Oh! Jättesnäll silverkott. Det är bara... Och det är en explosion bow jag fick där. Den kan jag inte använda. Silverkotten, varsågod! Silverkotten, away!
Men så snälla mot oss. Ja, verkligen. Det är asbra det här. 63. Jag har 42. Nej, den ville hon inte ha, nej. 3. Upp. Hon är och typ... UFO. Där. Åh, tack. Vad gott. Fick jag hennes också kanske, eller? Har hon svärd förresten? Så. Ja, hon fick svärd av mig. Diamantsvärd? Ja. Jaha, då har hon 2. Okej, vad bra. Men jag har lite grejer över. Jag har 3 diamanter och 2 järn. Jag vet inte om man kan göra så mycket mer. Jag tror inte det. Nej. Utan, du kan göra en shear, kan du göra? Jag kan göra en yxa och börja hugga trä, typ. Det är väl det jag ska göra. Det kan du göra. Ja. Du, vet du vad jag fick nu? Nej. Jag fick en TNT wand. Jag har en invisible wand. Jag har en shield wand. Och jag har en slime wand. Så du kan inte ha en shield wand över, eller? Nej, jag har bara en av varje. Men vilken vill du ha? Du kan få shielden om du vill. Ja, jättegärna. Det är min favorit faktiskt. Det är den enda jag behöver för att kunna klara mig här. Men nu var, fixar jag... Det var min favorit med. Oh. Fick jag din favorit? Ja. Oh, snäll du. Skicka ketchupen. 30 plus och kommit till målbrott. Ja. Oh shit alltså. Jag missuppfattade att man skulle vara 13. Ah, inte 30. Mm. Nej. Varför springer du runt med den för? Varför så? Springer du runt med den eviga frågan? Ja. Jag hugger trä så att vi kan komma över till folk. Då ska vi se. Då har vi explosion. Den är durability 4, så det är bara ett par skott kvar. Mm, precis. Det är, men man börjar den med typ är 5. Bra. Ja, den är fin faktiskt. Den är mycket bra. Jag har 5 filar har jag. 5 filar i brödlimpo. Ja, är mer än 30 elefanter. Så, ja. Då tycker jag vi tar oss över till någon och börjar att eskalera våra svärd i motsatt riktning. Tänk dig 4 bakbundna elefanter då. Tänk dig 4 laxar i en laxas. Charmander går där nere. Och sen har vi... Ska vi smälla dem där borta eller? Nej, vänta tills du har typ folk på broar. Kolla, de vinkar till oss. De vill bli skjutna. Prosit Kim! Shit vad hon är som bara spruta slem över hela golvet när det gjorde inte. Det är som i bästa Ghostbusters-filmen. Ja, nej, men det var väldigt hårda nysningar faktiskt. Hon är ju jätteförkyld helt plötsligt. Ja. Men om vi går över, då blir vi nedskjutna, säkert, eller? Definitivt. Om jag går ut här, har du optimizer? De slåss, ser du? Jag vet inte. För du kan zooma, tänkte jag. Nej, jag tror inte jag har det. Inte nu. All right. Ja, du får jättegärna bygga ut där. Men, wow, men TNT! Akta! Ah, jag sitter här och fixar till min fob. Men jag tänkte om man skulle göra så här. Skjut! Jaja! Haha! Så kan man göra ju. Mm, titta! Farbror kan duktigt. Ja. Du, UFO, akta över. Hej på dig då, din lilla vän! Ska du komma här? Ja, ska du spamklicka på mig? Ja! Aj. Akta! Det gör inget. Vad mycket skada du gjorde på mig när du spamklicka. Jag är så stolt över dig. Ja. Så ja. Men jag tror den explodutten gjorde att han ramlade ut med lite, va? Ja, kanske. Mm. Så välkomna in i min lilla kub. Good teamwork. Ja, det var det verkligen. Det var bra att du varnade mig där. Jag hade inte kunnat sätta annars. Och vi stänger för den. Ja. Yes. Då har vi någon mer här nu då? Inte vad jag har sett innan jag gick över här. Där. Kommer någon nu? Silverkotten är bakom oss. Ja, vi har en nere. Så om vi klättrar ner på stegen här så kan vi nog börja kötta lite grann. Ska vi göra det? Let's shoot again like we did last summer. Let's shoot again. Har vi någon här eller? Nej. Här är lite leather pants och lederhosen. Lederhosen fick vi. Så jag Ich habe meine lederhosen gekauft. Jag måste äta. Jag fick lite röstning. Då betyder det att den här personen har ömsat skinn. Ja. Och fått en ny röstning. En ny röst i nattmörkret. Ja. Ny röst i eten. Ja, vi har inte så mycket att göra här, så att vi får sticka upp igen. Vi får lukta på dina sulor. Mina sulor. Ja, silverkotten. Det är en bra teammate. Det här. Titta där. Vad fan är det här nu då? Ja, silverkotten ska ha all cred. Hål där, ja. Finns det något kvar här uppe? Typ någon sån här järnblock eller någonting kanske? Jag tror de har hoppat uppåt här. Ja. Nej, kikar. Jinx för tusan.
Vem? Hallå här uppe! Är någon här eller? Nej. Ha, nu kommer, det kommer någon över till vår ö. På utsidan. Va? Här. De kommer in i huset nu. Ja, jag ser det. Så jag kommer in. Jag kommer ner. Oh. Hej på dig din lilla pruttbulle! Nej! Är han död? Nej, han är fortfarande här. Foxy Fantasy. Han slåss med några eldsvärd här, men det gör ingenting. För nu jäklar! Ska du få? Det är också en sån här lite spamklickig typ. Men hur mycket liv har du? Är... Ah, jag, där! Jag tar, där fick vi en. Oh, good moves. Good moves, ja. Ska vi se. Protection hade du. Och sen protection hade han någonting, igen, eller? Men... nej, alltså nu har jag full röstning. Jag fick inte pickaxe, jag har tre svärd på. Jag har ju inte satt på med min rustning. Det var ju inte bra. Vilken noob jag är. Ja, det var lite noobigt, men ja, det var det. Det är lugnt. Men det är ju svårt att lära gamla hundra sitta, va? Ja, man. Du ska... Ja, du har ju sån rustning. Vill du ha leatherpants? Leatherpants? Ja. Du har i läderhosen gekauft. Ja. Men läderhosen är ju bättre än inget alls. Ja, här kommer läderhosen. Och läderhjälmen. Stackar. Vad är vår medpassagerare, höll jag på att säga? Där nere. Där nere. Vill du ha pilbågen förresten, som inte är en chantad? Ja! Du har ju massor med pilar ju. Ja, precis. Här får du den. Jag har 15 tackar. Pilar, så... Fan, nu är vi på G! Där har vi silverkotten som står och tittar på. Utta pilar har jag. Det är ju de, ser du? Kolla! Nä, nu ska titta. De har ramlat nerifrån. Va? Där! Ja, det... Ja, de är där uppe. Ska vi hoppa in och gömma oss där? Ja, det kan vi göra. Ingen kommer se oss. Det är en mattorn där. Jag tror att det var någon som flög ner eller så var det en häxa som flög ner. Men jag funderar på om vi ska gå över den här bron som är här. De är i mitten är ju en person. Ja. Där borta är en som är på väg hit nu. Ja, precis. Där. Dit då tänkte jag vi skulle gå nämligen. All right. Frågan är om man vågar då. Nu tar han sönder bron där. Hej då, slimen. Nu kommer du ramla ner, slimen. Nej, funkar inte så långt. Nej. Nej, vi gör så här då. Så gör vi. Bam! Jag gör en bredare bro här ifall han smäller av någonting så att vi blir nedskjutna. Sen gör han... vi... Han flydde, va? Ja. Han flyr. All right, jag springer över. Yes. Nu är vi här och det här är ett hål som jag ska täppa igen så ingen ramlar ner. Jinxhål här har vi. Mm-hmm. Det är inte roligt. Nu går silverpilen in här. Var är han någonstans då? Jag tror han kutar ner faktiskt. Jo, men han ser jag stannar ner. Så att han duckar just nu. Ja, han duckar men han är där nere typ i stegen. Eller... Ah, han kommer då här uppe! Är han uppe? Ja, Tomboy Queen! Där dog den! Aj, yeah. Han har ju ingenting ju. Nej. Loser! I'm a loser, baby. Why don't you? Dunka blåt! Har jag berättat om han som... Jag var ner på stan en gång. Nej, tre veckor eller någonting. Ja. Du vet när man är ute och cyklar någonting. Ja, jag vet när man cyklar. Så kan man liksom sjunga med lite om man har hörlurar och sånt. Ja, ja. Mm. Men den här snubben, han growlade. Han lyssnade på den här morgonklotten. Jag klättrar ner för stegen, gjorde jag. Ja. Är du ner eller? Fan, kul. Jag ser den jävla fan! Ska få... Är hon här? Jajamän, han spamklickar på mig. Jag han, ska, han ska ner! Han ska ner! Jag kommer. Oj, han ramlade ner i jinxhålet. Han gjorde det. Är han död? I got him, titta! Yeah, han död. Vad är escaping, UFO6M? Ah, det är bara tre kvar nu. Vilket team vi är. Oh, yes! Ain't that fresh. Och där var jinxhålet. Oh. Wow! Sorry! Var det du som slängde TNT? Ja, ah, jag råkade klicka. Vart har vi resten av gänget nu då? Jag vet inte. Kan du se någonting jag som rör sig någonstans? Jag tror de är i mitten, tyckte jag så. En i alla fall. All right. Jag ska hacka ut här. In dess mitten. Vi har ju... Oh, det är ett lucky block. Ska man våga ta det? Nej, jag har allt jag behöver. Jag vill inte. Nej, men jag har inte allt jag behöver. Okay. Vad är lucky block? Är det nere eller? Nere vid trädet.
Nere, längst ner eller? Längst ner och sen vid det här akasiaträdet. Okej, okay, jag sticker dit. Yes. Jag kommer. Alltså det farliga här är att ta sig till mitten också, för att det är ju en massa hål överallt och det är svårt att ta sig hit om man kommer nedskjuten av pilar och så vidare. Är den här uppe? den nere. Här nere? Ja, precis. Lite nedanför det här bara. Ah, där. Hur far oskalocka ska jag ta det? Ja, det där, alltså, det är inte värt det egentligen. Det kanske bara är så här dirtblock liksom. Är det vi som har orsakat lavan där eller? Nej. Inte vad jag känner till. Det är en i mitten. Jag såg någon som sprang där nyss. Och det är massa järnblock där också. Så du. Den är liksom vid magen på ängen eller något liknande. Så att jag vet inte hur om vi ska... Det var en gång en ko. Det var poängen. Det var det! Du vet vad jag fick? Tvivlade. Nej, jag fick en visible one till. Oj, det är en i mitten där nu. Som håller på att bygga sig ut. Jag kanske kan träffa den jäken. Kom igen då! Träffa... Skjuterad! Åh, snälla skjuterad! Nu skjuter jag den! Nu får han spö av en annan som jag skjuter ner. Jag skjuter den! Got him! En nere för räkning, en som är på en tjontar. Jag såg den där. Vad snyggt det var. Okej, nu kan jag inte träffa han längre. Men däremot är han inbyggd. Och han kan inte träffa mig heller. Men jag funderar på om jag ska samla ihop... Jag ska vänta 20 sekunder på min wand. Och sen ska jag nog gå ut hit igen. Där är du där. Jag kommer. Det där finns snygga läderhosen i kaffen. Ja, jag är så vacker. Där, nu ska vi se. Som en sommardröm. Det är bara han kvar och sen är det någon annan i vårt team. Som är där uppe till höger om oss sen, ja. Så det här ska vi nog klara av. Han sticker. Okej. Det hade varit så jäkla nice att få han där. Verkligen. Det är så skönt om man får träffa dem på broar. Så de bara ramlar ner. Ja. Men är det fler nu? Det är två stycken kvar. Yes, det är den som du jagade och sen är den uppe till höger där. Man ser guldröstning och... Där borta, ja. Ja, precis. Han hoppar upp där. Guldröstning, det är coolt det. Så nu har vi någon där nere där. Kan du... My god! Oh my god! Nej! Vilken tur! Oh shit! Där hade du tur verkligen. Hade jag någon wand? Jag hade bara skit wand. Så jag har shield wand. Men det är bra det också. Nej, jag har inga pilar. Jag har slime wand. Jag har några. Hur ska jag ta mig upp här nu då? Så. Kan jag ta mig upp här nu eller? Gotcha! Fick du han? Nej, jag plingade bara på han. Det var så skönt att få pling. Jag jolar upp. Det är lugnt, det är ingen som siktar på dig. Så slänger jag ut lite pilar här till dig. Tack. Så har jag 12 pilar kvar själv. Nu har vi handen borta till vänster, ser du. Så står den med en sköld. Just det var i förra matchen jag fick en sköld, inte här. Jag funderar på om jag skulle göra... Vad tog han vägen nu? Han kom här nu. Yes. Oj! Vem var det som gjorde det där? Jag vet inte. Det är ett lackblock där med det. Jag kommer aldrig ihåg hur man gör den här jävla skölden alltså. Vad är den andra killen nu då? Vi har en... jag tror den är på ön. Ja, där var den. Till vänster där, precis där. alltså det kan ju hända att han ramlar ner i en hål och så. Däremot får man inte slösa för att kila på honom. Där är jag, kolla på honom! Yeah boy! Nej! Han överlevde! Han ramlar ner! Yeah boy! Och då är det bara han kvar där uppe som har flytt lite. Vi ska se om han är vid dirtbron där, tyckte jag såg någonting som rörde sig. Så jag funderar på om vi skulle gå tillbaka och klättra upp för stegen. Och få lite bättre utsikt. Jag tror det va? Utseende ska vi få. Det var en kyckling som var där uppe. Jag står här och tittar lite om jag ser honom. Yes! Bröderna Bromsedal, eller vad heter de? Bröderna Fluff. Bröderna Fluff? Bröderna Broms... Spår i kalsongerna. Spår i kalsongerna. Oh yeah. Läckerblox! Jag tar dem här. Läckerblox. Jag tar dem här och tar dem här. Jag tar dem här och tar dem här. Om jag inte tar dem här så kanske jag är lite kär. Då tar ju jag dem här istället.
Då tar jag dem istället, ja. Nu ser jag inte han, nu ser jag inte han. Jag springer över till andra sidan. Fem jävla svärd på mig. Jaha, du är uppe. Du är hos åsbärarna, ja. Ja, exakt. Jag ska se ifall de har någonting på sig kanske som man kan ta. En spade! Trevligt, varsågod. Jaha. Bröd. Bröderna bröd. Ingenting. Massa skit. Skit. Sjukdomar. Nej. Det är bäst jag står här och håller utkik, tror jag. Vad händer om man bara alla gömmer sig? Ja, då tar det aldrig slut. Men jag funderar på ifall han är på den där ön som du tittar åt nu. Den i mitten här? Ja, är du på GD? Jag följer fan efter. Jag springer bort. Ja, kolla. Jag honkar på. Honk, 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 honk. Honk, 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 honk. Det är någon här. Det är någon här. Yes, jag kommer. Han är inne in i det huset där borta. I är du här eller? Ja, jag är här nu. Snicka nu. Kolla mot väggen här borta. Där borta! Aha! Frågan är, ska vi ta och ta varsitt håll, eller? Jag gick runt, nice. jag är på utsidan av huset nu, så ska vi se om vi ser någon namn här igen. Där, han är inne i huset där, okej. Okay. Mm. Har vi någon bro över, eller måste vi... Om vi tar oss upp i trädet här då? Så kan vi nog se om vi kan få lite bättre high grounds. Ja. Jag springer runt. Yes, nu klättrar han också upp på taket på huset. Ja, han vill nog ha... Har vi... Hur fan ska vi komma över dit då? Alltså, det är ju bara bro som gäller. Det är bara så det är. Jag tänker... Du, det finns bro in till mitten. Det finns... Bro till den... Nej, det är nog en bro över. Yes. Ska vi jola över, eller? Ja, jag vill bara få reda på vart han är. Han står där inne i huset fortfarande. Så jag tror inte att han... Har någon plan än så länge. Ja, vi låter kotten gå och göra en bro över här. Det blir bra. Mm. Jag ska bara springa ner här nere och kolla. Yes. Springer ni här nere? Här finns en bro här nere ju. Ja. Va? Mm. Ja, det gjorde det. Men vi tar oss ut hit. Varsågod. Hur är det Big Block ifall du vill ha det? Bygger ni där uppe eller? Yes, det gör vi. Han står fortfarande kvar liksom i taket på byggnaden. Så ja, det är rätt lugnt än så länge. Vad fan är ingången där då? Är det Roger? Ingången, Roger! Okej, nu kommer han ut där. Och han kommer ut nu. Jag tror inte han ser att vi är här uppe. Så vi skulle nog kunna hoppa ner och slå han typ i huvudet. Jag ser han härifrån. Okej, vi är på hustaket ifall du inte vet. Mm. Så men jag tror inte han ser mig. Ska vi... Jag hoppar ner, jag tar han nu. Nu har jag på kistan här så att jag slänger ut han! Nej, yeah, boy. Vilket teamwork. Sneaky sneaky. Woohoo! Yeah. Så där ska han slippa en ras. Ja, det ska ner. Tack så mycket allihopa för att ni har tittat på det här. Ifall ni vill gå in och se Ink så är det alldeles välkommet. Ni får gärna titta på vad han håller på med. Och det tycker jag ni ska göra. Länken ligger i videobeskrivningen. Vi ses imorgon i något helt annat. Det gör vi. Hej då. Hej då. Hallå. Hallå. Oj.